Start om 9 timmar. Hur lång blir det? Det var just det skulle vara till Orlando tror jag skulle. Nej, 10 timmar. Ja. Timmar och du borde lägga dig in och snarka just nu. 9 timmar och 55 minuter. Du skulle lägga dig in och snarka just nu. Ja. Har du varit ledig hela dagen eller? Ja. Då hade du haft tid att ställa om lite grann i dygnet då. Och du vila hemma? Jag har vila då. Jag har gått och lagt mig tid. Fast kanske inte riktigt så tid som jag hade behövt. Ja. Ska vi dricka kaffe om man går lägga oss? Ja, tack. Jag vill gärna ha kaffe. God morgon. Du är taggad. Vem pratar du med? Nej. Det är väl bara du som ska vara taggad. Lite kanske, men det jävla vädret är inte så jävla taggad. Vad är det för väder? Vad är det för ute? Skrupplängd och 20 sekundmeter. Nu har du en cyklist som ska åka iväg. Han står i startposition. Ja, nu accelererar han. Jag tror han är omlös. Han hade nog en pockhjälm, den var rosa. Frukost, tror jag var till frukost. Kanske och yoghurt. Och yoghurt med blåbär. Med bitar. Kan du vinka till kameran? Syns han eller? Ja, det är mörkt. Det är lampor i bakgrunden. Det är så här. Video med lampa. Ja, video. Nu syns han. Ja. Nu syns han jättebra. Ja, vad fint. Va? Nu får du vinka igen. Du ser, ja, du ser dig. Hej, hej. –418, vad var det förut då? –382, tänkte jag. –Oj! Det var nära. –Jag har inte synat. Jag måste ju vara nära. –Fan, det är ju inga i. –Ja, vi ska ju rulla ner. –Ja, men jag skulle ju vilja stå lite längre. –Nej, du kommer. Det är ingen fara. Jag vill inte vara fort. Är det trädet av oss långsamt eller? Ja. Jag stannar där. Så ligger du bakom dem sen. Så länge du kan. Go, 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 go! Först är det en kunga. Ja, här är det. Ja, det var den borta. Hej! Ja, pigg du ser ut. Ja, pigg du ser ut. Kramp har jag så förbannat, annars är jag inte trött. Har du kramp? Ja. Redan? Ja. Vad trevligt. Är det jobbigt? Ja, det är jobbigt. Skitjobbigt är det. Alla bägge benar. Både upp och ner, överallt. Lite fan vad det är för fel. Jag brukar ju inte ha så jävligt. Ja, det är inte säga så här. Bak i knävecken. Ja, jag dricker mycket vatten i alla fall nu då. Ja, en flaska på tre timmar. Ja, det är inte så mycket egentligen. Nej. Svårt att putta två folk som är trötta. Stängning, så. Det är senare sen, den jävla motvinden. Ja. Och sen när man blir själv också, då blir det ännu jobbigare. Då får du ha lite is i magen och bara rulla på takta där. Ja, jag får inte släppa. Jag skrev... Nej, det är ingen mat där. Nej. Men jag tror nästan jag åker in i Jo och käkar lite lasagne.
Men gör så du. Kolla vilken röd drivlinje. Är det den du visar eller? Ja. Chansen. Alltså det är helt sjukt. Ja, det är helt jävla stort där. Fan. Du var här på kvar där. Wow! Jävlar. Bra jobbat! Jag vet inte vart det var någonstans, men det var inne i samhället i alla fall. Det var innan Jönköping eller var efter Jönköping. Det går ner för väldigt mycket där i alla fall. Så kom man ner mot en rondell. Sen stod den där och en sån här funktionär. Ja, ja precis. De vill att det gick en 55 brås ner på det. Jag rullar bara. Ja. Jag har inte trampat. Det var en jättefin backe. Ja. Det är helt sjukt alltså. Jag brukar krypa ihop. Det är jättefint det. Men nu är det ju trevligt med solen och medvind och grejer. Ja. Bra jobbat! På andra sidan. Medvinden är väl lite och... Ja, det kan du göra. Titta på bilden. En blåta. Ja. Det är jävligt gott att ha dem faktiskt. De här är lite värmande också. Ja, cykeln vidare då. Ja, rullar 538 cykeln. Ja, rekord. Nytt rekord. Såg du mina meddelanden? Ja, ja. Det var ju 117 någonting. Ja. Ja, jag var inne och kolla. Vad hade passerat? 6 timmar och 6 minuter cykeln. Mm. Ja. Det är längsta turen hittills i sitt liv. Ja. Det är bara utfär. Ja, hej då. Ja, nu är det bara utfär. Ja, jag går upp. Ja. Tyckte väl att såg hans stil. Fan vad du kör. Fan vad du kör. Jag kom igång nu. Ja, nu har jag inte haft så mycket kraft. Nu har jag ont i huvudet där. Har du druckit för dåligt då? Ja, fast det vet. Hur många flaskor har du tömt? Det här är några måttomda. Så du har tömt helt? Okej. Så du har tömt helt? Ja, nästan. Vill du ha mer grejer med det? Ja. Hur ser kedjan ut då? Gnisslar det något? Ja. Det är många som har gnisslande grejer. Det går så fint och fint. Den ser bra ut fortfarande. Gnisslarna är bara... Ja, den ser bra ut. Ja, det ser fint ut det här. Bra med vax. Mm. Nu är det ungefär alltså, så 7 mil kvar där ni kör hemmarunda. Ja, det är bara att det är några mil innan den hemmarunda. Ja, men det är ju... Det är bara, det är snart i Askersund där då. Ja. Du är snabb i påstoppen nu har blivit. Ja. Ja, vad fan. Jag sitter där då. Jag vill hem. Ja, vi satt och så här. Han ingör danskasen iväg för han vill bli klar med den här skiten. Ja, nu är jag trött på det här. Är du lika sugen att cykla nästa år eller? Alltså jag tror det. Det skulle vara kul att cykla när det inte är så jävla blåsigt. Ja, är det jobbigt med vinden eller? Ja, jag har haft lite hjälp av vinden. Det var något ställe på någon raka där, det gick ju 40 blås ut. Här låg runt 100 watt bara. Ja. Så slår jag till att väga. Ja, så är det om du får ligga med bakom en grupp. Så har jag några. Han startar halv 11. Jo, det får han. Åh, fy fan. Vad fan min medalj då? Du får den där framme. Stöd! Slow down, slow down! Kommer in i målet i Motala. Hur ska du orka ta dig till campingen nu? Cykla!
Imponerande bra jobbat. Välkommen in i målet.